Hej, hej! Nu ska vi ringa till kaninhämtning för att jag ska fråga om min kanin. Så det står i numret. Jag tänker inte säga numret. Så här är numret då. Jag tänker inte visa det. Nu ringer vi. Gissa dig själv. Vad tror du var det? Hej, det är jag igen. Går det bra? Vi behöver komma på en dag som vi tillsammans också i så fall kan hämta kaninen. Ja. Ja. Nej. Ha. Nej. Nej. Ja, men det vet jag. Jag ska bara säga att det är ditt största fan. Ja. Ja. Hej då. Jag klarar det! Ännu gång! Så sa du önskående. Hej då!